zo. Mama, als je verstaat, los het om je koffer of wat op lokken. Stulit min guldklocka, det som du stal. Lånade av hotellförsäljare dig. Och som jag knyckte dig, som jag lånade av dig i julas. Charlie, ja. Det finns bara en som kan skjuta sönder låset på en annan väska. Vem? Jag vill att du arresterar Ellie Oakley. Nej, nu sticker jag. Jag behöver dig nu. Inte behöver du mig, du som är man. Det var därför du gifte dig. Va? Gift? Du som inte ens är myndig. Ellie Oakley, jag förstår att det är du som har syltat ihop det här. Giftermålet måste upphävas. Charlie, det är väl fortsatt. Vi har fått nog av det här. Vi ger oss iväg. Ja, tala för dig själv. Om hon går så låt henne gå. Låta henne gå? Jag ska hjälpa henne packa! Tror du verkligen att hon kan få oss skilda? Varenda gång hon skiljer er åt så gifter ni väl om er? Nej, nej, du måste göra det färdigt. Motorcykeln är fixad och klar och vänta på. Och snälla Mac, se till att inte Frank ser motorcykeln. Det är... Snart, dags från tre. Harry! Nej, men... Det får kvälla som showkvälla nu börjar jag förstå. Just med tjusningarna man turnerar, möter ni publik med öppen famn. Utanför där folket promenerar, där affischerar man med mitt namn.